snart flyga vidare. Så ni får inte börja bråka nu, hörni. Känner jag i vårterna? Alltså, vi kommer hitta dem flask så sant jag hittar Fläm, din idiot! Ja, så var det, fläm! Oj, då. Ja, du, har ni hittat några fläda flickor än, du? Hörru, lillvårtan, jag har ju sagt att du inte får följa efter oss. Jag vill också fånga fläda flickor. Aldrig livet. Ja, men varför det då, du? Varför det för? Jo, det har ju inga vårtar, ju. Och vårtar måste man ha. Ja, vårtar. Stora vårtar. Ja. Just det, så nu minst du hoppar hem, du. Kom nu, vårtuven. Jag kanske inte har några vårtor, men jag kan fånga fler flickor utan vårtor. Oh, jag håller på med de här farliga kemikalierna hela natten. Oh, men nu ska det vara över. Men store smurf, så lång tid det tog. Oh, jag måste sova nu. Oh, vad nu då? God morgon, gamla smurfen! God morgon, fixar smurfen. Och vad föreställer det här? Det här är en smurfomatisk pajmaskin, förstår du? Men det funkar inte. Kanske du kan hjälpa mig, gammel smurfen, tror du det? Det gör jag så gärna. Jag ska visa dig hur det fungerar. Det verkar väl inte vara något fel på den här? Det beror ju på hur man ser det, gammel smurfen. Något fel är det. Gammel smurfen, klås sina smurfenspuskarna. Varför slå? Han äter upp alla våra smurfen. Gammel smurfen, jag har klagomål. Glasögon smurfen har förolämpat mitt nya mästerverk. Jag sa ju bara åt honom att en rev egentligen inte är röd alls. För den går mer i rödbrun röd. Oj, jag bäsa. Målar jag en röd röv ska den ha den färgen. Ja, men smurfbär ändå, gammel smurfen. Stopp nu, smurfar. Vi tar ett problem i taget, hörni. Först smurfbären, då måste vi... Gammal smurfen! Glesmuffen gråter bara, vad ska jag göra för något? Ja, jag föreslår att du... Vad ska vi göra med smurfbären? Jo, vi måste... Jag tyckte jag hörde något om smurfbär. Jo, hör du fiktasmuffen, vad är det frågan om? Gammal smurfen! Vad är det nu då? Dammen håller på att gå sönder! Store smurf! Fixa smurfen, ta med några till dammen. Och ni tar och kollar smurfbärsbörskarna. Klunsmurfen och glasögonsmurfen byter blöjor på lillsmurfen. Till dammen! Till smurfbärsbörskarna! Och till blöjbytan! Jösses! Trötthet och bekymmer gör att jag har fått orosvårtor. Ett sånt besvär man har! Finns det inte någon som kan fånga de där äckliga fläderflickorna? Tyvärr är köget, vi kunde inte hitta dem. Måste jag? Är jag mera? Nej. Tyst, era grönmögel och ostidioter. Jag lovar er köget. Jag kan fånga fläderflickor, er köget. Och vem sa det? Det var jag, Kinnor, med Lillvårtan, den stora jägaren. Ja, så du? Lillvårtan, den stora nollan. Här har vi det, orosvårter. En smurf som plötsligt får för många bekymmer kan ibland ådraga sig orosvårtor. Symptomen är stora gröna vårtor och oförmåga att fatta beslut. Har du svårt att fatta beslut, gammel smurfen? Jag kanske har lite svårt att dö, fast å andra sidan har jag nog inte det. Jag är osäker, förstår du? Sådana bekymmer, ja. Här får du, gammal smurfen. Du kanske mår bättre om du äter upp det här. Ja, det kanske jag gör. Fast å andra sidan kanske ändå inte. Jag tror jag tar en sån där muffin. Eller jag kanske ska börja med smurfbären. Muffin eller smurfbär? Vad ska jag börja med nu då? Sådana bekymmer jag har. För att bota orosvårtor måste man åkalla en speciell besvärjelse. Samtidigt som man gruggar en vårtpadda.
En vårtpalla? Jösses! Eftersom de andra jobbar med dammen så måste vi ordna det här, förstår du? Kom nu, gammelsmurfen! Vi ska ordna en vårtpadda åt dig där fläderflickorna bor och bota dig från de där otäcka orosvårtorna! Just det, ja. Gammelsmurfen, kommer du då? Jag kan inte bestämma åt vilket håll jag ska gå upp, förstår ni? Vänster, höger eller vänster, höger? Sådana bekymmer jag har. Vi vill att vi ska fånga vårtpaddor åt er! Vi vågar väl inte försöka oss på sådana dumheter? Hur ska det gå till? Och förresten så är det ju vårtpaddorna som försöker fånga oss ju! Jo, men vi måste göra det för att hjälpa min gamle vän, gammelsmurfen. Vi får inte glömma vad glönsmurfen och de andra har gjort för oss! Nej, just det! De är verkligen inte oss, vad jag säger! Nej, de har varit jättesnälla mot oss och jag tycker man ska vara snäll mot allt levande på all vår jord. Det är bra, flickor. Och nu gör vi så här. Först måste vi ha en stor liljeblomla och fylla den med honung. Jag ska nog visa dem allihopa. Så fort jag ordnar med fällan ska jag bara ta det lugnt och låta de äckliga fläderflickorna fånga sig själva. Jaha, nu kommer de hörna. Så fort de kommit in i fläderdalen måste ni se till att de där vårtpaddorna verkligen börjar jaga er, förstår du? Det blir inget svårt. Se till att ni får dem under klippan där. Och då släpper vi ner den stora kladdiga liljan på dem. Ja, det borde ju fungera. Mina planer brukar alltid fungera. Fäderflickorna kan inte motstå kaprifoliumnektar. Och jag ska fånga allihop åt paddkungen, det ska jag. Kom ihåg nu, smurfar. Ni får bara en chans. Så ni måste vänta på mitt tecken. Ni får inte släppa blomman för ni ser de gula ögonen. Hallå hörni, nu kommer de. Då så, ni vet alla vad ni ska göra. Jaså, såna bekymmer jag har. Vill du smaka på min slemsmörgåsflask? Ja, den är så god. Men du, vem var det? Hörru, vårtpadda! Din mamma har grodlår! De äckliga fläderflickorna, fånga dem! Jesus, nu kommer de! Fort, kom nu! Jag skjuter dem i klipporna! Är ni beredda, smurfar? Vi kör när du vill, fläderdrottning. Kom ihåg att vänta på mitt tecken! Nu har vi dem, förstår du? Nu! Kom ihåg nu, klunsmurfen. Du får inte släppa förrän du ser de gula ögonen. Jag gasar dem, smurfen. Alltså, som du hörde har vi ju bara en chans och vi måste smurfa den rätt. Ja, men du glasar dem, smurfen. Förlåt, fläderdrottningen. Vi stinker, hörni! 17 också, jag tror jag får vård. Du, här kommer fläderflickorna nu. De hinner inte fatta oss. Flyg på, hörni! Hörni, kom tillbaka! Nej, jag kommer undan! Vi får sitta i fängelsehålna 100 år för det här! Skynda dig på nu! Skynda dig! Det är fortfarande en efter oss! Jag skyndar mig så fort jag kan! Det är inte jag som ska vara bunden! Det är fantastiskt, hörru! Du har fångat en vårtpadda! Va? Har jag fångat den? Jag har fångat den! Jag kunde inte hitta den någonstans! Då måste vårtpaddorna ha fångat dem! Mina stackars fläderflickor! Så fruktansvärt förskräckligt kanske det är! Fruktansvärt eller förskräckligt, förskräckligt eller fruktansvärt! Sådana bekymmer jag har! Jösses, kolla där! Släpp mig hörni! Här är vårtpaddan, gammelsmurfen! Vad tänker ni göra, hörni? Vad tänker ni göra för något? Fråga inte mig. Ja, men det är jätteenkelt. Gnid på honom, gammelsmurfen, och läs det här. Bort problem, bekymmer nu, och orosvårtorna får du. Store smurf, det fungerar. Jösses, gammelsmurfen är botad. Hurra! Vad ska vi göra med honom då? Vi släpper honom naturligtvis. Ska vi släppa honom? Ja, för vi värderar ju friheten mest av allt. Vi måste släppa honom. Ta försvinn nu och berätta för paddkungen hur goda vi är. Fast det rör nog inte den där fetknoppen i ryggen. Tack för att du hjälpte mig den här gången. En god vän som du förstår du är mycket ovanlig. Och med smurfar som ni båda kommer jag aldrig oroa mig mer. I alla fall så tror jag nog inte det. Nej! Jag skojar bara, hörni. Jag skojar bara.
Det är otroligt alltså, hela jag är full med vårtor. Hörru, lillvårtan! Hå? Vem var det? Stå inte bara där och bling då! Se till att vi kommer härifrån! Ta en lugn, grabbar, jag släpper ner er! Hur gick det då? Fläderflickorna fick oss att gå på pumpen! Helt klart, Bettan, men tack vare dig och du vet ju bort oss totalt i alla fall! Du ser annorlunda ut, hörru du! Ja, just det! Var har du fått de där vårtorna ifrån? Alltså... Hjälte då för vårtorna att hoppa fram på det, förstår du? Hajer en del vårtan! Jo, ja visst alltså. Jag förstår, men alltså... Jag visste att de skulle hoppa fram på dig! Åh, ja, kom nu, grabben! Ska du få ett stort glas med skalbaggsjuice? Ja! Vi kan jaga flickor, för det blir våran kung. Och vi får klippa vingar på fläderflickan ung. Och slask är jag. Och jag är slask. Och sländighet är jag. Och vi får klippa vingar på fläderflickan ung.